Är du starkare än Joel Karl? Joel Karl. One by one. Hallå folk och välkomna till en ny liten video idag. Idag tänkte jag svara på konstiga kommentarer jag fått på min YouTube-kanal. Eller bara kolla på dem helt enkelt. Så yes, jag är inne på min YouTube-kanal här och jag tänkte liksom bara kolla konstiga kommentarer jag fått helt enkelt. Så det kommer bli nice. Vi ska bara kolla igenom lite random videoklipp. Så vi kör igång helt enkelt. Så vi börjar här. Min back workout med 16 years old sample liksom. Du har inte den bästa grunden för dina muskler, men om du tar din träning till en annan nivå så går det. Va? Okej. Okay. Vad vet Eddie Dahlström om det här då? Eddie? Är det Eddie? Mr. Bodybuilder? Mr. Olympia? Okej, okay, Eddie, förlåt. Jag har inte den bästa grunden, förlåt. Jag tog ditt tips, nu ska jag nog sluta träna. Fan, tråkigt alltså. Fan, ledsen jag blir. Jobba mer på ländrygg och trapsen. Det var bra. Stabilt min bror. Tack så mycket. Du blir sjuk mannen. Ja men du är också sjuk. Du är jättesjuk. X on the beach next. Ja, varför inte? 2017. Nu kan du söka till X on the beach. Yes. Då kör vi då helt enkelt. Vad är det man ska göra? Men vad är det här? Är det single kan du söka till programmet. Okej. Ja men jag är singles, vi bara kör. Okej, okay, vart klickar man nu då? Jag vill ju söka här, hallå. Jag vill ju söka till X on the beach, hur gör man det? Men vad fan, vart går man in? Ja men det finns ju ingenting, hur gör folk som söker in här, vad fan? I'm on the video, bla bla bla, nickname flamer, okej, okay, vänta. Vem var du då? Jag vet inte, det var ju ryssen! Det var ju ryssen! Nice, ver. Kalla, där nere i hörnet, det är flamer! Flamer! Det är ju ryssen! Det är han! Flamer! Ryssen! Han har 2000 sub. Vänta, är det här ryssen vi spelade med? Åh, fan! Fuck it right in a pussy! Okej, okay, 61 visningar och du har 2100 prenumeranter. Bra där, inte fejk allt. Shit alltså, nu kör vi. Nu kör vi. Feeling when you see yourself in a YouTube video playing Counter-Strike. And you play like shit. Ja, det var ju tråkigt. Men vem var du då? Du är kung, tack! The 3TV, my man. Dina one taps, tack Olle my man. Ny kniv ser jag. Trevligt. Vi ska gå in på en riktigt gammal video här. Och kolla. Så tar vi... Okej, den är från 2013, augusti. Okej, det är nästan exakt 3 år sedan. Alltså jävla Urgal, kör med bra kits. Urgal var då ett kit på Minecraft. Du suger. Förlåt, XX, Dragon Slayer, ZHD, V2, Insane PP. Fan, Stampe V2, du är bäst. Alltså, okej. Varför skriver folk Stampe till mig? Jättemånga skriver Stampe. Jag heter Sampe, S-A-M-P-E, V2. Ingenting med T. Inte Stampe, det är Sampe, okej? Har vi det klart för oss nu? Bra, jättebra. Okej, det här var någon vlogg jag gjorde, typ. Min första vlogg, ja, vlogg 1. Jag vet inte fan vad det här var för något. Jag frågade ifall folk ville ha kod. Kod suger kul. Du sa satt. Slash satt 46 gånger. Du säger alltid satt. Jag vet, jag sa alltid satt. Satt. Kod på V3-kanalen. Looking for a TeamSpeak free server. Man bara, fan är det här liksom? Vem är det här ens? Vad fan är det här? Står upp och försöker ha den på bakhjulet. XD. Det var ett jävla tjat om att jag inte hade hjälm på mig. Vad han. Okej, okay, här. Splay day 2016. Gröna Lund. Okej. Okay. Känner han som fångade joggin. Och alltså hjälp. Man ser mig i blommig jacka. 0906. Okej. Okay. Ska vi se ifall du ser dig med blommig jacka. Blommig jacka. Är det en blommig jacka? Vem fan är blom... Va? Vadå blom... Jag ser ingen blommig jacka. Gör ni det? Här kanske man ser. Jag ser ingen med blommig jacka. Gör ni det? Men du känner i alla fall han som fångade joggin. Och det är otroligt... Otroligt nice, så jag tummar upp din kommentar. RIP CSGO Gambling, här kan vi gå in och kolla. Okay. Om du tycker Sampe är kung, gå in och prenumerera på min kanal. Jag är i spelvideor. Jag förstår inte riktigt logiken där. Äntligen! Ja, men ja, en kille som var i alla fall var glad att det hände. Okej, okay, den här videon. Här har jag sett, det har varit jävla massa kommentarer här. Den första var legit. Ledigt. Legit, tror jag menar. En fuskare. Legit. Du menar att han inte var legit? Ja. Legit menas ju att han inte fuskar. Läs efteråt. Skrev han är legit. En fuskare skrev jag efter. Är han legit fuskare? Ja, det är han. Han är inte en legit hacker. Legit är lika med han fuskar inte. Så han fuskar inte som en fuskare eller? Legit är lika med äkta. Han är en äkta fuskare. Men om man är legit är man ju inte en fuskare så...
man kan ju inte vara en legit fuskare. Googla upp vad legit betyder. Okej, okay, nu ska vi se här. Fragbite, den bästa sidan. Motsatsen till fake. Fake slash legit. Äkta, ärligt, icke fake. Legit betyder alltså att det är motsatsen till inte äkta. Man är legit, du är äkta, du är real. Du är fucking my man, du är real. Ja men gott folk, jag tror vi avslutar videon här. Hoppas du tyckte det var bra. Om ni vill se en till sån här video, alltså en del 2, glöm inte att tumma upp videon. Och skriv gärna någonting i kommentarsfältet. Vore asnice. Glöm inte att prenumerera på kanalen om ni är nya. Så hörs vi och syns i nästa video. Skulle du kunna nå 1000 likes på den här videon inom en timme så skulle jag bara... Gott folk, når vi 1000 likes på den här videon, då kommer jag signera den här kepsen och göra en giveaway på den här kepsen till nästa video. Jag kommer signa V2 här. Så kommer jag ge iväg den här kepsen i nästa video, okej? Okay? En giveaway på den här. Når vi 1000 likes på den här videon, okej? Okay? 1000, kom igen nu. Gilla videon, 1000 likes, så ger jag iväg den här kepsen, okej? Okay? Bra.